Ja, hej, det är SEV tosar við Eirik. Ja, hallå, är det Grillbúðin hjá Símun? Jag ringer till tyn för jag vet om du äger en gamlan kolkonfyr och kol. Nej, det har vi inte. Hur skulle det vara? Det ska jag säga till Eirik. Det är att klockan är 11:15 och jag vant till hejlan här av folk in här bänt nu att be om grillmät och frityrerna. Och vad händer nu? Strömer de färre och nattor? Ja, jag vet det gott, men... Jag är så trött redan igång. Ett öl ohepp tusspunkt här nu, men tar arbeta fullt tröst jag får att attör och till en och en av sjålas. Nej, till en och inte en av sjålas. Jag rönner att driva en av mätstav i er. Och fan och bränner till 300 år sedan Benjamin Franklin fan och däva strömer var till. Och det klarar det inte 300 år att han har halvt av ström i ledningen som kommer. SEV sätter stora stoltlag i att häva så stabilt elnät som möjligt. Ja, det har förbannat stabilt, Arkör. Jag vill ha master några av er som är väl lovande schizofreni, men hon är nog bara stabil än att det är elnät jag tycker. Det ska jag lova dig för dig. Schizofreni kan inte sammanluktas vid elnät jag ser. Det syns ju så. Ja, det kan det ha gått. En dag så ser vi inte med när vi det har vi hoa köra. Och en annan dag så ser det vad ska du i det har vi ju hoa köra. Och nu låter jag hela lösen ner. Så det kan det ha gått. Det kan det ha gått. Nej. Och kan du det var? Det kan du det vid mina frityrer. Hvis du kører chips ned og gjerne for kalta frityret, så blir det bleit, og det sykker oljene enn å skje, og folk blir svøt. Jeg skiljer det godt. Det er ikke her, Jere. Nei. Det er bare til han. Du skiljer meg ikke, Eirik. Du tror at konen kommer her ofte øl og løvlig til jeg kommer hjem i kvølten her. Gjer jeg en pene med av det. Jeg forstand ikke han har gått. Ja. Jeg sier så ring til lønten og bestittlet her, så snakker jeg om mitt lilla farvei. Så sier jeg kjeip 230 volt, og batteroi i veit ikke til ikke kraft. Nei, hør tid. Men det var en stor feil, hør. Hei, man har batteroiene, så kommer jeg mennesker og henker og tikkere. Nej, inte för detaljvis när ta var den. 300 år att han Benjamin Franklin fann den strömmen och nöjst i fjärn och bränner för investering i nöjströmsgenerator och chattlar någon för att få fri för det kom det. Det är nog för det. Vad ska jag höra? Jag vill göra något gärna. Jag är värskattlarna lägar. Jag är 22 år till att snacka vid privatkontar med det här. Nätet kommer upp att köra med en luttla löte. Torskilt här är ut och finna av fejl någon. Det kommer upp att köra och så frityrar den hejt och så kallar han. De har skiljat det här att elnät är öliga komplicerat. Det är stor, stärk strömslinjer alla stannar och det är motorer och det är synkronisering. Det är inte bara... Jag är så trött att det är... Nej, du måste skilja. SEV ska bestämt inte enskiljas. Det ska jag lika lova det för dig. Jag hattar tog mig så bestämt inte att höra på. SEV ska enskiljas. Visst det var kapping av ötsnån. Så ligger nästa upp att det kan du inte bara lära dig så linjerna är färg och författel. Öntjö linje är ju författel. Och visst du helt det är enskiljning för att bröjta på näga som är. SEV är fullt först för dig att täcka emot i ötlån framtidigare avbjörngån som är orskelösten och krävja. Släpp det till hejte färni. Det är så för dig att de fyra framtidigare avbjörngån att frityran kommer så kallt att jag kan lämna hötten i röja. Ja, tack kunde du bara görst. Vad är det nu ligger för dig? Ja, men hur skulle det vara bättre enskilt SEV till det här? Ja, så kunde jag grannar så är det bättre skilt för strömmen kommer in i vagn. Önchen annar än SEV hur bättre skilt för förskunds strömvidskiften. Det säger sig själv. Jag tror att du vill läsa till maskinmästare och hellre till att du har godsgåva till tökning i färgen så ska du inte gå hända till att önchen annar dör. Nej, det kan gott vara, men jag är bättre förstrejt för dig än en som ständer och stödjer pälsor där. Och jag var förbannad gott, ja. Jeg kan ikke opp i SEV. Men ikke fri. Du kan ikke ha en kommentar av Facebook utan at Eirik Norðberg skal komme og spredle deg. Jeg har mine greie meninger om SEV og hvordan det skal føres ut i livet og det må jeg ha lov til. Greie meninger? Du så fotler nøkken at du klarer ikke å sitte i en rommet som trettjør så får man da få en følge han gjør støv. Det er jo TV nærmest. Men lart hans helvete og snopp for jeg sier det er som det. Halt kjeft. Nei, hva spred? Jeg anbefaler deg for at du ser rekta og brenner at det er kruksfotten men er ferdig så du er ferdig. Nu får du då spåren. Nu tog jag mig skämt när jag snackar med dig, Mael. Jag tog mig fan helt att snacka med dig, Mael. Men faktum är att jag får ju inte hitta pilsen i en gör så lunch och strömmen nu sker här. Nästa för du får bränna bål och så rättar så täckte du några pilsor vid och hittade rasna kruksfodd med någon. Täckte du sola till vid och en sudba på backa. Jag höjer frityrerna så att du sitter i bakgrunden här. Jag vet vad du grönjar om. Fan, hon tar sutt i strömmen och langsam kommer natt här, gör. Ja, det är han nämligen. Tator, för skundar du rekord några chips då? Sjö. Jag tänker se upp på golvet och tänker shit om det är helvete vita kvalpingar runt här. Till Argör? Ja. Men du ställer skälta mig och så strömmer kommer natten.
Nu håll dig till skuldas mer än jag. Nej, vad ska färg i färg? Jag alltid tycker er förbanna rasher är vad jag. Det är väl hon och kolla den tycker dröj ta- Ja, tack för det. Och grönar, orskolösnor och vindmällor och drakor i huvudet. Ja. Jag håll dig till en spännande tog jag över att löjviga. Jag tar alltid nämligen ästen, ja. Det är det. Vad är vi konen nu? Vad ska jag åka köpa några akkumulatrar? Så rätt ordna. Ja, akkurat. Ja, vad god. Ger vi det nökt att veta? Dailot. Dailot. Dailot, ja. Tack för det, tack för det gott samstarv och allt det bästa. Sjövård, tack. Utifrån farna. Ja. Ja. Okej. Okay. Ja, bye. Bye.